Där går grindarna upp. Lite dålig start av Casanova Star. Där framme är istället Raw Sugar. Stall Seasides häst. Klockan tickar på när vi går in i svängen, men det ser ut att gå undan värre tycker jag. Vi har 500 meter där och då stannar klockan på 22 sekunder ungefär och det är snabbt det. Raw Sugar som var anmäld till det förra kvalet men aldrig kom med då. Eller blev struken snarare. Leder in här på upploppet då 40 sekunder där. Vi har 50 sekunder ungefär där. Och då är ju Raw Sugar redan i mål. Så det här blir fina tider överlag. Och jag tror att samtliga hästar klarar sig. Jag återkommer strax med måldomare Stefan Jönssons tider.